Ska du med till Biltema eller? Nu kör vi. Hallå! Det är återigen lördag, full kastrull norrut och bilen är ren. Jag har Kent tvättat lite i morse så att det var nice. Jag har klippt mig, rakat bort mustaschen. Så att ny vecka, ny Filip typ ish eller någonting. Vi ska hålla lite rast här, en kvart i vanlig ordning. Käka lite mat, sen rulla igen norrut. Jävla Hova, Kumla. Sund, Hudik, Sundsvall, Övik, Umeå, Skellefteå, Piteå, Luleå. Jävla runda denna vecka. Men sen jag kommer hem, jag kan, det kan ta sån tid så jag får kanske hålla helgvila. Någon sånt skit ute, det vet man inte, vi får se. Men aja, vi börjar med mat i alla fall. Det ska vi ha, så att vi kör. Värmen är på plats. Äntligen. Tack Pia Börklunga, vanlig ordning. Tummen upp. Ja, för att ta en bra bild och grejer så man klättrar här bland träd och sten och skit. Det tror man har rediga skor. Oj. Oj. Och skulle jag trilla nu slå ihjäl mig så. Oj. Så får vi det på YouTube, då kan man få en miljon visningar kanske, liksom kille faller och dör för han skulle filma och fota sin lastbil. I don't know. Hova ska lossa här och greja lite. Det är riktigt nice fortfarande. Man får inte filma här inne så att tråkigt. Sånt livet. Men det är ingenting att se ändå. Det är lite pallar och det är lite skit och det är ja. It is what it is. Här virke kommer från skogen. Det kan ni väl se, jag kan sätta kameran här. Och så filma det när jag håller på och greja här inne så blir det bra. Och jag har fortfarande inte lärt mig att jag ska titta här. Så att ja, jag kan titta hit hela tiden. Ja, jobbigt, keft. Jag bara säger, de coola kidsen har det keppat liv. Ja, ja. We'll be right back.
fälgarna avtorkade. Vinterfälgarna, de tar hårt. Snart kommer sommarfälgarna igen. Nya fina sommardäck. Den är inte så sliten. God morgon, söndagen är här. Som sagt, däck. Fälgarna som jag har avtorkat och grejat. Så och 9 timmar borde jag ha fått. Jag har stått över 9 timmar. 9 timmar och 10 minuter kanske. Men bjuder jag på. Nu är det bara dags att skotta. Nu ska vi till Bergsjö. Sundsvall, Fränsta. Övik, Umeå. Kvällen Umeå. Pizza och lite träning ikväll. Så att det blir bra. Hoppas vi att grejerna håller sig hyfsat rena. Det är väl dammar som fan här, men det kan man leva med. Så länge man kan torka lite och spola fälgarna. Man har ju några ställen man kan hitta en vattenslang på och så här då. Så att, nej, det kommer att bli en god söndag, det känner jag. Så vi kickar igång. Inte bara E4. Åh jävla. Här låg jag träd med. Om inte ens har någon kött mot. Nej, det gick bra. Det är grusigt. Och det är lite smält vatten. Och det är... Ja, men det är kul med nya vägar. Ett utmaning. Det är inte någon jävla söndagstrafik ännu. Folk ligger på och jävla sover och bo. Jävlar vad det ska vara ojämnt överallt. Kolla den här gamla traktorn. Ska du med till Biltema eller? Söndag, jag har varit slängt av en pallås, någon boende här utanför Gnasp i Bergsjö heter det. Krogig jävla väg. Grusigt, smält vatten. Välkommen till Norrland, Filip. Tack. Det var kul så länge det varade med rena fälgar i alla fall. Men, jag har köpt mig en kaffe macchiato. Och givetvis frukostbulle. Man står sig inte idag. Alltså, dagens viktigaste mål är ju frukosten, va? Och dagens viktigaste frukost är ju ost och skinkbullar från Statoil. Jag måste vara så här hårda med alla sådana. Nej, men jag avslutar det. Skål, Marcus Spies, god morgon. Jaha, mot Norge, Trondheim. Vi lämnar hängaren i Sundsvall och så drar vi en snabbis i Trondheim, lossar lite där.
köpa dispens in och greja lite och sen tillbaka in och hämta hänget igen. Så är vi väl tillbaka i Umeå i vettig tid till pizzan, tänker jag. Så att 90 med flammiga pack. Ska jag bara. Då ska jag bara till Fränsta och lossa lite och sen tillbaka igen. Så. Ingen Norge för mig. Det är ingenting för mig. Jag vill köra i Sverige där ditt lastbil kan vara renare än 5 minuter i alla fall. I Norge så är det alltid busväder och sånt. Så att, det är kul att prova. Men mitt CP är för att ha en ren lastbil hela tiden. Det hade tagit över och det hade inte varit roligt. Så att jag håller mig i Sweden. E4 som alla andra tycker att jag kör. Så att E4 så jag kan ha lastbilen så ren som möjligt. Där har ni mig. Alltså, ni vet när man håller på att lasta och lossa och grejer och man har fixat och dolat och tänker nu är det bra, alltså nu är det riktigt bra. Kör in, parkerar trucken, kommer och ska stänga sidan, går det inte, man bara, why? Får man slarva, stressar och slarva, det är dumt. Men ja, det var bara att packa ut skiten igen. Freedom! Så nu drar vi. Nu är det stängt och igenbommat, klart för denna. Klar här helt enkelt, så drar vi mot nästa ställe så. Lasta om lite och grejer och sen så ska vi sticka norrut med bara bilen. Och kolla här. Återigen har jag kört bort en skärm. Det är inte klokt. Jag hatar mitt liv. Så jävla tråkigt, så jävla störigt. Ja, vaknade en ny skärm och nya fästen, så att det var ju tur det ju, men ja, jag blir så besviken. Men ja, vi kickar vidare. Lossa lite här till någon kille som håller på att bygga något gym eller något sånt här, fattar det som. Så att, hallå, tack. Så ska vi se om vi kan hitta, så kolla det här. Piteås finaste ställe, vet du, Pite havsbad. No parking, inte för mig. That's not for me idag. Det är inte bara havsbad här utanför, utan det är tydligen havsbad här med. Åh, jävlar. Isabel. Islossning. Oj, det här var dumt. Det här var jävligt dumt. Oj, vad djupt här är. Oj, jag kör runt igen. Jävlar med vatten. Mina dimljus. No. Ja, vi hugger tag.
Alltså, helt sjukt. Hissat vagnen och grejer lite här nu. Det ser hyfsat rakt ut faktiskt. Det märker vi när vi kommer till, men... Alltså... Denna stöven tompalla har stått från Umeå till Skellefteå. Och sen så från Skellefteå in hit. Och det har verkligen varit skump. Som Ace Ventura i Pet Detective. Där tror han kör med den jävla monstertrucken. Och fan, det är skor. Det är, bara... ja, det är helt sjukt. Det är helt att det står. Första Nocco är nere eller är på väg ner. Jag har fått på mitt lass och är på väg söderut mot huvudstaden. Jag kommer väl inte hela vägen dit idag, men ska vi ta mig så nära som möjligt i alla fall. Det blir väl upp och ner salar och sånt skit, tänker jag. Nej, det är så tröga dag idag. Åka och tanka, bara mysa, spela lite musik, peka finger på folk. Det här vanliga, ni vet. Tuta på någon gubba som är ute och kör och i vägen och någon epa, onan eller någon annan. Cyklisterna har kommit nu, så att det kan pekas lite fingrar och sånt. Inte ofta, men det kan hända. Det är fingret också. Jaha. Måndag en tisdag. Servon brast. Någon slang, grejsig mojs historia. Ingen jävla aning. Så står jag här. Det tror det är fint väder. Volvo ska ringa tillbaka och se om de hade någon möjlighet att hjälpa mig. Om man är alltid lastad och sånt här skit händer. Och så kommer det alltid någon och bara, det är en Volvo. Käften, säger jag bara. Det är inte Volvons fel. Det är ju gammalt mög. Det är kul även inte Scania. Men, aja. Där sitter en grej. Och så ska den kopplas där uppe på den. Och då har det brustit där mellan. Så det är en slang. Som tur är. Och lite olja då. Så att det kanske går bra detta ändå. Håll tummarna. Sådär. Tack så mycket. En timme och 46 minuter. Sen ska vi kunna rulla igen. Så det var inte dåligt. Tack Volvo Umeå. Grymt jobb. Klockan är 07.00, det är onsdag, sista dagen ute denna veckan. Jag kurar mig genom El Stockholm, huvudstaden. Kurar mig igenom, jag är på väg här framme, jag kan se, jag skymtar Globen, eller Abiski Arena eller vad de nu kallar den. Jag har öppnat en Nocco med min vän Robin. Den är varm och god. Men jag tänkte, det är ingen vlogg utan en paket Gifla ju. Och vad bättre än att äta Gifla klockan 07.05 på en onsdag morgon liksom. Det är nice. We'll be right back.
Jaha, då sitter man här igen. Onsdagen har kommit till en ända. Eller ja, jag har några timmar hem. Men det har gått rätt bra idag ändå. Lite backning och grejer. Fick ni se någon önskad det? Men det är svårt att förklara. Jag kan inte förklara saker. Har jag väl lärt mig någonting, då kan jag det. Jag kan inte förklara det. Jag vet bara hur jag ska göra typ. Så att, men ja, det kanske hjälpte någon kanske. Men mer tips. Kul att ni skriver och grejer. Och tack som fan till alla som fortsatt att kolla och tjoa och kymma och haja och hälsa ut med vägen. Det är svinroligt. Så jag ska sticka hem. Ingen tvätt. Jag skulle behöva det. Hydraulolja på hela sidan och alla jävla savolja. Men jag får ta en tvätt på lördag. Gå upp tidigt på lördag känner jag. Och tvätta och grejer. Så ska det bli kanonkul. Så jag önskar alla en trevlig torsdag och fredag. Det är min helg. Så ha det gott. Så ses vi på lördag igen. Hej.